Då ska vi se. Jag ska ställa upp en formel som beskriver hur många bakterier en stycken vi har efter x minuter. Om antalet bakterier från början är C. Så, Vi börjar med att steva stora N. då. Stora N är lika med. Sen har vi då antalet bakterier från början, C. Sen så har vi en förändringsfaktor här och vi har en ökning på 3,5 per minut. och En ökning med 3,5 det är detsamma som att tänka att vi har 100 från början. Och så lägger vi till 3,5 så har vi 100 3,5% Så gör vi om det här till decimalform så får vi 1,035 Och Det här är då vår förändringsfaktor som vi multiplicerar antalet bakterier vi har med från början. Så ska vi multiplicera med 1,035 3, Sedan då så ska jag multiplicera med 1,035 för varje minut. Så det här är ju efter en minut. När det har gått två minuter så ska jag gångra med 1,035 igen. Och När det har gått tre minuter så ska jag multiplicera med 1,035 igen. Och Det här löser man när man skriver formler genom att skriva upphöjt till x på det där sättet. Så formen blir stora N är lika med C multiplicerat med förändringsfaktorn 1,035 upphöjt till X där X är antalet minuter.